Tittar vi lite på kort här på nästa steg i ärendegången mot en utmätning som vi får här i slutändan. Och det är det som handlar om ansökan och beslut om att överhuvudtaget gå vidare med processen. Och ett utsökningsärende där som i slutändan då ska leda till en utmätning som jag har kallat för ett utmätningsärende. Det spelar ingen roll, ett utsökningsärende eller utmätningsärende. Utmätningsärende är ju väldigt specifikt att det handlar om just en utmätning. Utsökning är ju ett bredare begrepp som jag har pratat om tidigare. Så ni kan säga vad ni vill. Bara ni har koll på vad både utsökning är och vad utmätning är. Och att det är utmätning som vi framförallt jobbar om här. Men att det tillhör det större begreppet utsökning. Så har jag repeterat det igen. Ett utsökningsärende eller utmätningsärende då, det startar med att be, alltså borgenären. Och här kallar vi borgenären för sökande. Ja, jag kommer snart till det igen. Med att borgenären då ansöker om utmätning. Det är det första som händer när man ska starta den här processen efter att man har skaffat sin exekutionstitel. Då, ett utsökningsärende startar med att be ansöka om utmätning. Här har vi ett begrepp då, sökande. Och jag lovade ju i förra filmen där att jag skulle prata lite, visa lite i lagtexten, så glömde jag bort det sen. Så jag gör det nu istället. Sökande, vi har faktiskt en legal definition. Kommer ni ihåg vad det betyder, legal definition? Klantigt att ställa en fråga rakt in i webbkameran utan att förvänta mig ett svar. Men ni kanske kommer ihåg vad legal definition är, annars så säger jag vad det är. Det är alltså en definition av ett begrepp som finns i lagen. Legal definition. Och legal definitionen av sökande har vi här. 1.7, första kapitlet, 7 paragrafen utsökningsbalken. Den som begär verkställighet hos Kronofogdemyndigheten kallas för sökande. Så det var det som jag tänkte bara så för att återkoppla till lagen. Jag pratade i förra filmen där om tredje kapitlet i utsökningsbalk. Jag kan bara scrolla fram till den så att nu exekutionstitlar hette ju det då. Och det var ju det första steget här, exekutionstitel. Men nu var vi tillbaka på första kapitlet igen, i alla fall när det gäller legaldefinitionen av vem som är sökande. Ja, och utmätning då, det betyder helt enkelt att G's egendom, alltså gäldenärens egendom, ska säljas för att inbringa pengar till B som är borgenär. Mer om detta kommer senare. Man söker hos Kronofogdemyndigheten och man gör det på grund av att gäldenären inte har betalat en skuld i tid. Ansökan, den kan vara både muntlig och skriftlig. Här har vi 2.1, första stycket. Kan vi ju bara för pedagogikens skull här nu gå till 2.1. Andra kapitlet, förfarandet hos Kronofogdemyndigheten. Och 1 under rubriken ansökan. Ansökan om verkställighet görs muntligen eller skriftligen. Skriftlig är dock att föreslå, föredra. Jag föreslår alltid skriftligt, det vet ni som har sett mina lektioner tidigare. När det handlar om avtal, när det handlar om precis egentligen vad som helst. Ha skrivna avtal, gör skriftliga anmälningar. Då har man bevislättnad. Det vill säga när man väl kommer, eller man har lättare att bevisa. När man väl kommer till en tvist sen och ska bevisa, men vad var det som är sagt egentligen? Det är jättesvårt muntligt. Har man det skriftligt, mycket lättare. Så skriftligt är vanligast i praktiken. Och ibland tar borgenären hjälp av ett ombud, till exempel ett så kallat inkassoföretag har ni säkert hört talas om. Om man har sett på Lyxfällan eller något liknande program, då har ni tittat på jättemycket som handlar om utsökningsrätten och utmätningsärenden. Där är ibland inkassoföretag med i bilden igen, som alltså då agerar som ombud och driver in skulden åt borgenären, kan man säga. Typ så funkar det. Det kan ju också vara så här att borgenären har sålt fordran till en ny borgenär. Det pratar jag om i min lektion om fordringsrätt. När B1 byter,
Alltså säljer en fordran till B2. Första borgenären säljer sin fordran till den nya borgenären B2. Och ibland tar de då hjälp av ett ombud, till exempel ett inkassoföretag. Ansökan ska vara underskriven av sökande eller ombudet, framgår 2.1 första andra stycket. Undantag från krav på ansökan för att KFM ska starta ärendet, och det är om KFM själv då har beslutat om betalningsföreläggande i ärendet, då startar det automatiskt, framgår 2.1 tredje stycket. Så att när man har sin exekutionstitel, om man har det i form av en dom eller ett förlikningsavtal, då måste man själv som borgenär starta processen igen genom att göra en ansökan. Om det är så att man har gått vägen via kronofogden i Kronofogdemyndigheten och genom då den så kallade sån här summarisk process som leder fram till betalningsföreläggande, då behöver man inte göra en ansökan, för då fattar Kronofogdemyndigheten att har de beslutat om betalningsföreläggande, ja, då är det såklart att borgenären vill ha in sina pengar. Så då går de per automatik vidare utan att man gör en ansökan. Om inte borgenären säger jag vill inte att ni går vidare. Det tror jag är ganska ovanligt, får man väl tänka. Ja, och till ansökan så bifogas exekutionstiteln. Kopplingen då tillbaka till det jag pratade om nyss. Dom, förlikningsavtal eller betalningsföreläggande till exempel. Och om allt i ansökan uppfyller de krav som ställs på en ansökan, så beslutar KFM om att gå vidare med att utreda möjligheterna för utmätning. Det vill säga, fortfarande inte beslut om utmätning. Det kommer vi till först här borta. Beslut här är att gå vidare med processen och starta en utredning. Om det finns någon egendom som går att utmäta. Pratade om lite tidigare. Det måste finnas egendom hos gäldenären, antingen i form av pengar eller annan egendom, för att man ska kunna besluta om en utmätning. Men det kommer jag till sen. Då ska vi snart gå vidare på en liten kortis här om att Kronofogdemyndigheten meddelar gäldenären.